denne dalen og fossen mer. Og stangen den står på Kleveland i påvente, for Lord Hamilton kom aldri tilbake. Så det har vært en inspirasjon rundt lakselådene til å få elva tilbake, slik den var. Det å fiske etter laksen ikke bare handler om penger og nytte, men om miljø, om sport og om sammenheng mellom et internasjonalt miljø og et norsk miljø. Og jeg skulle ønske at det perspektivet også kom fram. Around 1920, the salmon catches started to drop dramatically. And at that time, people didn't know why. By the 60s and 70s, the salmon had become extinct in the Mandal River. Salmon fishing meant a lot to the local people. It was their livelihood. And they got very angry indeed when it became clear that the extinction was caused by pollution from other countries. Trygve Sandnes grew up by the river. Da var vannet i elva så klart og fint at vi kunne drikke det. Og nå etter forsuringen, så vil ikke hestene i gang ha det. Så det har jo ødelagt hele elva og miljøet. Da jeg vokste opp, så var det laks som alltid har vært i elva. Jeg har selv vært med og dratt, så jeg kjenner godt til den fisken som var da. Til vi får lært både engelskmenn og tysker å ordne opp etter seg selv. Det kan ikke være riktig at de skal kaste forsuringsproblemer over på andre land. Det kan jo ikke være riktig. Lakes die, even in the Swedish mountains. Her sitter vi liksom i ett av norra Europas sista vildmarker, också någonting som är kanske det känsligaste som finns i Europa. Och det är ju en resurs som på något sätt vi alla i hela Europa borde vara rädda om. Och som det är nu då så är det några få entusiaster och en fattig svensk regering som försöker att rädda de här vildmarksområdena. På något sätt så måste resten av Europa ta sitt ansvar och sluta hålla på och skicka över sin skit på oss. Det kanske inte kommer lika mycket hit upp som det gör ner till västkusten i Sverige och södra Norge, men det som kommer hit det gör desto större skada därför att det är så känsliga marker. Väldigt lite jord som ligger på de här stenbergen här uppe. Our next stop is above the tree line. The Laplanders have fished here for hundreds of years. Then, 15 years ago, the catches began to diminish. Finally, they just left their things by the lake, never to return. We'll meet two experts on acidification and liming from the county authorities of Jämtland. Ja, första gången vi kom till den här sjön för att undersöka den, det var 1990. Då slogs vi av att det var så tyst här. Det var inga fåglar. Ändå ser man ju i bra väder då, någon mil runt här. Det var inga insekter i luften, inte ens mygg. Det var inga vak på sjön. Vi gick ner till sjön och tittade. Inte ett liv, inte en insekt som simmade. Vi fick en förnimmelse av liksom att något onaturligt hade hänt. Jag minns att vi pratade om att så här skulle det kunna se ut efter att en neutronbomb hade sprängts. Precis sterilt. Det som är så otäckt i det här, en gång i tiden så hade Sveriges fiskeskola här uppe i det här fjällområdet. Vi hade ju hundratals elever varje sommar som kom upp och fiskade här i det här området. Det var ju alltså ett liv i fjäll här. Det levde, det var fåglar, det var fisk i varenda pöl. Det var insektskläckningar på kvällarna. Man gick och fiskade torrfluga och alla eleverna fick mycket fisk och de fick stora fiskar. Och så kommer man tillbaks och så slås man ut totala stillheten och döden. Det är hemskt att se. 20 år sedan. Så det var bra här alltså. Vi håller på att mista mycket av fjällen och det ursprungliga, det som var fjällen en gång i tiden. Tyvärr. Vi har alltså data på att vi har tappat 95% av insektspopulationerna i delar av vårt län. 95%, och det är sedan mitten av 70-talet. Och inte det är en ekologisk katastrof. Och det här är alltså det stora områden det rör sig om. Då vet inte jag vad en ekologisk katastrof är.
Men försurningen den smyger sig på oss. Det är ett stilla regn, en stilla dimma som driver in. Sen får vi det här. Det är kört alltså. Det här sista nätet är inte ett liv. Det är ju åt helvete att det ska vara så här lite fisk. Det som är så bittert i det här, det är ju det att för varje år så försämras situationen. Man glömmer ofta bort det. Utsläppen går ner, säger man. Men genom att det är en ackumulerande process, försurningen, så går det egentligen bara ut för ändå. Och jag måste säga att det är rent åt helvete att det får fortgå så här i svenska fjällvärlden. Vi varje år tappar bäckar, kärnar, öringbestånd. Kanske unika, genetiskt unika bestånd av öring, genetiskt unika bestånd av röding, genetiskt unika bestånd av olika insektsarter. Och det får då fortgå. Alla som har varit i fjällen någon gång vet ju hur en fjällbäck ser ut. Men nu ser de ut så här tyvärr. Hela botten är alldeles täckt med mossa här. Då går vi räcka upp hur många ton som helst här. Does acidification affect our health? Professor Marie Vater at the Karolinska Institute in Stockholm will give us some nasty details. De största riskerna för människans hälsa utav försurningen är att vi får i oss mer metaller. Och det är framförallt tungmetallerna, kadmium och kvicksilver. Metallerna finns där naturligt, eller som för kadmium i åkermark så har vi spett på genom att vi gödslar. Dessutom så får vi luftburet kadmium in till Sverige från kontinenten och hamnar på åkermarken. Så att metallerna finns där. Det som försurningen gör det är att de ökar upptaget i växterna vid lägre pH. Så att om försurningen medför att vi får ett lägre pH i åkermarken så tas mer kadmium upp i vårt spannmål och i grönsaker och i rotfrukter. Genom försurningen så kommer denna typ, denna vår allra viktigaste, nyttigaste kost att få högre kadmiumhalter. De metaller som vi redan har ute i miljön, de finns kvar där under väldigt, väldigt lång tid framöver. Och ett bra exempel på det är ju kvicksilver som lagrats upp i marklagren och lakas nu sakta ut till våra sjöar. Försurningen gör att det tas upp mer kvicksilver i fisken. Nu är situationen redan idag så allvarlig i Sverige att vi har utfärdat kostrekommendationer till befolkningen. Food for two. A colorful health brochure for pregnant women distributed by the National Food Administration as a matter of routine. It says, do not eat any perch, pike, turbot or eel whatsoever. You can, however, eat all kinds of farmed fish, like rainbow trout. När kvicksilvret tas upp i fisken så är det en annan, lite modifierad form av kvicksilver. Vi säger att den är en metylerad kvicksilver, metylkvicksilver. Och denna metylkvicksilver är ännu besvärligare för kroppen att ta hand om än det kvicksilver som en gång släpptes ut ifrån fabrikerna. På det sätt att metylkvicksilvret väldigt lätt passerar upp till hjärnan. Framförallt hos det växande fostret så är hjärnan och nervcellerna i hjärnan väldigt känsliga för detta metylkvicksilver. Skål! Metylkvicksilvret passerar också väldigt lätt från den gravida kvinnan till fostret. Kvinnor som äter mycket kvicksilverhaltig fisk under graviditeten får barn som utvecklas sämre. Ett problem det är ju att det generellt sett är väldigt viktigt att äta fisk framför allt under graviditeten
redan under fosterstadiet så är fisk en väldigt, väldigt bra energikälla och källa för många nyttiga ämnen som behövs för tillväxten. Därför är det väldigt viktigt att kvinnor absolut inte slutar äta fisk, utan väljer sådan fisk som vi vet inte innehåller kvicksilver. Och det är då framförallt havsfisk, torsk till exempel. Vi kan alltså inte låta våra gravida kvinnor i Sverige äta den fisk som finns i våra sjöar. Och det är också ett problem som vi kommer att få leva med under väldigt lång tid framöver. The environmental organizations in Sweden joined forces in 1982 and opened a lobbying office to promote an international decrease of emissions. It's called the Secretariat on Acid Rain. The men who do the job: Reinhold Pape, Per Elvingsson and Christer Ogren. They are located in Gothenburg, have 15 square meters of office space, and are all experts on acidification issues. Their work consists of collecting scientific results and data on political developments, and then compiling it into reports. And they also publish a magazine, Acid News. The information is sent to environmental organizations in Europe, as well as to decision makers in the European countries. They deal with bureaucrats the bureaucratic way, using facts. Försurningen är ju en slags kemisk krigföring där vissa länder tar sig rätten att med hjälp av vindarna dumpa sin skit över andra länder. Och där alltså då offren får betala, inte förorenarna. Det strider ju mot alla grundläggande principer och är naturligtvis helt oacceptabelt. Specifikt för Sverige så kommer då mest luftföroreningar ifrån Tyskland, Storbritannien och Polen. Varje år så får vi ta emot tiotusentals ton av svavel och kväve ifrån vardera av de här länderna. Och det har också gjort att vi har fokuserat arbetet i första hand mot de länderna. Det finns en mängd intressen som motarbetar utsläppsminskningar. Det gäller till exempel Medelhavsländerna, det gäller i synnerhet Storbritannien som ofta blockerar viktiga lagar och beslut inom EU och inom konventionen om gränsöverskridande luftföroreningar. Det finns andra ekonomiska intressen, till exempel kol- och oljeindustrin, bilindustrin, elindustrin, som också ser ett problem med att åtgärda utsläppen. Kortsiktigt ekonomiskt problem eftersom det innebär att deras produkter blir dyrare. Kol- och oljeindustrin, de är stora, de är rika, de är mäktiga framför allt och har bara genom sin storlek och sin ekonomiska makt ett stort inflytande på beslutsfattare både i Bryssel och på andra håll i regeringar. Tack vare sin storlek och sin ekonomiska makt har de också rekryterat en mängd skickliga experter i de här frågorna. De har råd att ta fram eget utredningsmaterial, de har resurser att delta i internationella möten och de är helt enkelt väldigt väl pålästa, väldigt skickliga och därför ibland svåra motståndare att argumentera med. Oljeindustrin skulle jag vilja säga är de som är svårast att ha att göra med, för de är bäst koordinerade av industrigrupperna. De har lyckats bygga upp en slags minsta gemensam nämnare, en gemensam syn och en gemensamma företrädare som representerar dem i de olika sammanhangen. Ah, good evening dear friends. Yes. We certainly do have a little concern in common, haven't we? Within the oil industry, we consider acidification as a very serious problem and have given it a lot of thought. But thanks to oil, industrialization and prosperity has been made possible, and we've been able to replace harmful coal to a greater extent. And you people must be aware of the importance of heating oil when winter sets in. Little chilly there, yeah. And the cars that you use to take your dear little children to the daycare centers with, and this TV set shipped across stormy oceans on a hard-working freighter, powered, of course, by oil. Plastics are made from oil. Just consider the importance of plastics to the medical industry. Oil is to civilization what blood is to man. Oil, my friends, is life. Svavel, som är den viktigaste försurande föroreningen, kommer i huvudsak ifrån eldning av kol och olja. Och det är alltså för produktion av kraft och värme.
Men det är också olika kväveföreningar. Svavel och kväve, svavel och kväve, svavel och kväve. I Sverige så står transportsektorn för uppemot 80% av kväveoxidutsläppen. Och det där fördelar sig i sin tur då på lastbilar, bussar, alltså stora dieselmotorer, respektive personbilar. Står för ungefär lika mycket vardera av de här utsläppen.